det är kris. Det finns inget annat ord för det. Problemet är att man har, det är för få som söker. Och framförallt så är det inom bygg massa väldigt smala yrken. Det kanske bara utbildas 50 personer inom en viss yrkesgrupp i hela Sverige. Och sen ligger besluten på kommunnivå och priset, alltså kostnaden, ligger på kommunnivå. Och det kan alltså vara så att det är en kommun som ska försörja hela Sverige med en specifik arbetsgrupp då. Det är alltså på kommunal nivå som alla gymnasieutbildningar dimensioneras. Och då tycker jag att man får något som jag kallar för avrundningsproblem. Om varje kommun sitter och funderar, hur många byggsmedel behöver vi? Och så kommer alla kommuner fram. En, två, kanske tre. Det fyller ju inget klassrum. Och då tänker alla kommuner, ja men då tar vi inga byggsmedelsutbildningar. Och det är bara det att det är då ingen kommun som tar en byggsmedelsutbildning. Och där sitter vi och har extremt behov av byggsmedel. Ja, det är ju det som är det fina i kråksången ändå, att det finns mycket att göra. Och jag tycker att den här regionaliseringen som man funderar på nu, det kan ju vara en möjlig väg för de här utbildningarna som jag har pratat om. Att istället för att det är på kommunal nivå och man inser att ja, men vi behöver inte byggsmedel i den mängden. Så i regionen, Västra Götalandregionen till exempel, eller Skåne, där kommer man kanske få ihop till en klass med byggsmedel i det här fallet då. I Almedalen allting händer. Jag brukar prata om att det är som Snövit och de sju dvärgarna, och bygg är en av dvärgarna.